papper så här. Och vi tänkte faktiskt introducera någonting i det här programmet som ni inte varit med om förut, nämligen rockkalsong. Rockkalsong. Nej, det är rockallsång. Det var en dålig Göteborgsvits, jag har också bott i Göteborg. Men då går det till så här, förstår ni, att jag sjunger den här låt utav Beatles som heter Twist and Shout. Och då säger jag så här, shake it up baby, shake it up baby, så säger ni det också. Då kan vi pröva. Shake it up baby! Shake it up baby! Twist and shout! Twist and shout! Come on baby! Come on baby! Bra! Vi kan skrika ändå högre nu, för nu sätter vi igång här. Okej, okay. 1, 2, 3, 4! Också kunna hänga med på det här. Det är nämligen så att vi tänkte göra den här raketen som alla gör på djurgångsprövningarna. Upp i huvudet, med händerna över huvudet så här. Jobba på en gång. Så tar vi från början liksom där. Ah. Så blir det mer och mer och mer och mer och mer, va? Ah. Twist a little closer.